scary skeletons and shivers down your spine. Shaky skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. God. Filip, är det du som har spelat in ljud? We made it. Hallå och välkomna ska vi vara till Swedish Ghost Lovers. Idag är vi på Gröna Lund. Jag hoppas att jag hörs bra, för det är många som skriker här och håller på. Så att, ja, det blir egentligen det. Vad är detta då? Ja, det är ju våra spöknackaffärer då. Så de visar ifall om det är några spöken i närheten. Då så ni är ghost hunters? Ja. En EVP-mätare? Det är bra att ni håller ordning på parken. Ja, men någon måste ju göra det. Så det är bara att se till om ni ser några spöken idag. Det är vi som är här för att se till att ni är säkra. För vi är otroligt modiga. Mycket bra. Det är bra. Det är bra att veta att vi kan vända oss till er då. Ja. Nu ska vi vända oss i toaletterna. Hur känns det? Du ska få gå på toaletten. Det känns jävligt bra. Du måste rata den sen. Det ska jag göra. Det kommer bli två som blir hatade. 2 hours later. Jag är en ny människa igen. Oh, jävlar, här kom ju... Sanna, vad ser du fram emot idag? Ur den här vinkeln. Jag ser fram emot att gå med i en sekt. Ja. Det är mitt life goal och det uppfylls idag. Ja, men jag tycker att Sanna har skött sig jättebra. Det är inte alls som förra gången vi var här när hon ställde till ett stort rabalder. Men idag har det inte hänt någonting än. Men vi har precis kommit in och kvällen är ung helt enkelt. Det är den. Ja, det är bra att Sanna håller sig i skinnet. Perch the merch. Perch John också. Kolla den. Åh, jävlar. Oh my god, det där kommer inte alls bli jobbigt efter ett tag. Nu kommer folk tro att du jobbar här. Ja. Det där, vet du, anledningen till att Mikael inte är med oss, det är för att det där är han. Men han satt uppe lite för länge. Hur går det för Sanna? Ett litet missöde där i kön precis. Men det är någonting jag väljer att se mellan fingrarna för. Kvällen är fortfarande ung, hon kan fortfarande klara det här. Janne, hur var det där inne? Nej. It was so fun. Alltså, hon sköt ner sig i lustiga huset. Bara. Det var det mest entertaining att se Johanna pissa på sig 5 gånger. Jag tror hon till och med skrämde clownerna tillbaka. Ja. Jag tror också det. Where's all so the skeletons, you're so misunderstood. You only wanna socialize, but I don't think we should. Då har vi varit på skeppet. Hur var det? Det var intressant. Ja. Jag önskar att jag kunde bli rädd någon gång. Det här var lite creepy, för att vi gick där inne och en av dem kunde mitt namn. Han kom fram och slog på gallret att han gjorde Jan! Det. Och så bara, Jan! Jan! Och jag bara, hur kan du mitt namn? Och sen skrek han bara, Jan. Allt jag tittade på var Jons kappa. Nej, det var inte läskigt alls. Inte alls? Nej. Jag tyckte här var atmosfären var jävligt nice. Men det var bara vissa rum, så där pianot var, det var jättefint. Och typ köket. Jag kan slänga in en bild här ritad i paint, hur det såg ut där inne. Och här kommer en paint-illustration av hur Johanna såg ut hela tiden. Här kommer en paint-illustration av Philips byxor. Nu är det faktiskt så pass mörkt här att man måste köra night vision. Och våran mission att hitta riktiga spöken här. Ja, nu är vi fram. De har stått i kö väldigt länge. Ja. För länge. De här stackarna. Här har vi Halloween merch. I mängder. Den här var ju lite fram. Statusrapport på Sanna. Hon sket ju på sig 2 eller 3 gånger inne på skeppet. Jag blev väldigt besviken, det blev jag.
Men hon bytte om sen, så att hon är fortfarande in the good. För att det är ändå the right thing to do när man har skitit på sig. Man byter byxor. Han projicerar ju bara och pratar om sig själv. Filip, jag behöver ditt finger också. Johanna, du också. Vi behöver flera fingrar för det här. Jag kan fortfarande inte sluta fundera på hur kunde han mitt namn? Ja, vi har ju anmält våra namn i ett jetpass så att han kan, eller så är ju så här John. Det är omöjligt att ha så många där inne. Jo, men så här, det är så här, John är ju typ som ett så här. Ja, men han kollade bara med ögonen trots att de var. Ja, men då är det ju någon du känner som jobbar här. Jag kände inte han. Nej, men det är ju någon som är utklädd som du känner, men du såg inte att det var han. Då kommer jag aldrig kunna sova om jag inte får reda på vem det är. Skriv till mig om det var du som tittar på det här. Ja. Kill the haters! Ja, vilket fint barn ni har. Jättefint barn. We're so sorry skeletons, you're so misunderstood. You only wanna socialize, but I don't think we should. Spooky scary skeletons shout startling chilly screams. They'll sneak from their sarcophagus and just won't leave you. Sticks and stones will break your bones, they seldom let you snooze. Spooky scary skeletons will wake you with a boo. Scary skeletons. Nu ska vi gå in i sekten och jag gissar att det kommer se ut någonting som så här. Alltså det här som ni just fick se i Paint, ja, är ju väldigt spännande. För det här hände, ni kanske tror att vi skämtar, men det här hände. Alltså under tiden som jag var inne i Birth Canal, då hittade jag Sannas hand. Ja, och jag hittade Jannas väska. Ja, så vi drog varandra igenom. Och ni har blivit på nytt födda, bokstavligen. Men det var väl en del av så sekten att man blir på nytt. Va? Varje gång man ser Johanna, då ska jag lägga in så här en P-meter ovanför huvudet som fylls på. Och sen behövde den tömmas och det behöver jag nu igen. Det börjar vara väldigt mörkt ute nu. Vi har åkt ett gäng karuseller och har gått ett gäng attraktioner som ni har sett i Paint. Du kan skriva ner EPA-traktorer. EPA-traktorer? Ja. Nu ska vi in i House of Nightmares, men vi får inte filma där inne. Even worse nightmares. Ja, vi ska in i House of Even More Nightmares, men vi får inte filma där inne, så här får ni se hur det ser ut i Paint. Hallå allesammans, nu är John här i selfie mode. Om jag hade åkt den här så hade jag garanterat spytt. Och då hade jag sprinklat min spya på alla barn som står här kring. Och någon hade sig stått med öppen mun och bara, titta, och så bara, och så bara, ja, hur gick det? Var det kul? Det var jättekul, pappa. Tack så jättemycket för att du betalade för att jag... Kan du öppna munnen lite mer, mitt barn? Är ni nöjda nu med en slash? Ja, för jag vann inte ett jävla skit på den här festivalskiten, så då var jag tvungen att köpa skit. Alltså, jag sköt en fucking slangbälla och det såg ut så här. Och jag var jätteduktig, jag vann utan rent och jag kastade på fucking dödskallar och det skulle ut så här. Och ändå så vann jag inte. Så! Här har vi hela the gang som har överlevt. Tänk vi ska göra ett litet, om du ställer där, vi gör ett litet outro. Ja. Varsågod. Hallå?
allihopa. Kompisar. Åh nej. Jag har betalat för jetpassbiljetter till Gröna Lund i år. Igen. 6 stycken. Helt själv.